Well guys, vi klarar det för tur. Yes. Yes sir. Alright. How did the password? Thank you. Ja, jag glömde att komma till Hawaii och slappa av. Yeah. Jag är klar det där. Jag vet inte vad det första är för att göra. Jo, det första är för att göra är få mig en stor OS. Yeah, that was split right. Whoa! Whoa! Uh-oh. Men det är inte i Hawaii alltid. Och nu är... They're dead. Every single one of them. They're all dead. And not just the men. But the women. And the children too. Like that's so appropriate. They're like animals. And I slaughtered them like animals. Wait, two? Two? Glöm bara sista parten som du säger. Kan man säga. When no room, try a shroom. Allt just det. Okay. Ja, här. Nom. Är det gott? Jag har helt gott. Så skrönar ut. I'm good. Ah, shit. Oh no. Mushrooms. Jag ser bakgrunden där. Kanada vi satte. Det hade vi Kanada sopper här prickar. Som inte till att stå och bara. Men då går det ställa på det. Jag ser potion of jelly. Kanske det. Tracka till Achille så är det säkert att du först att lä. Jag vet inte vad det är. Knut the mysterious mouth. Oh my god, look! Oh my god, no! No! Get out the judge. What the fuck are they? Oh no. Jag tycker så lite att han bra. Så. Oh my god. Jag tar mig klart för honom. Det går. Det är jävla gott. Fuck this shit. Wait, we're here, Flair. We're here, Flair. Fuck! Yeah, man. Thomas! Han tar mig, Flair! Ja. You stupid ass! Ska bli Flair för att vinna the challenge. Kan det inte vara så nästa vinna det? Kanske. Kan se guideboken. Let's see. What are you useful? Had the cure all potion. Which poison? It said they're cure all. It said they should vouch the kind of cure all, Jay. Better keep it safe keeping it for. Guess we'll never know. Well, we never know. Worship of the fucking there. He walks up. Worship our fucking slicker bit. Fair, not there. Get dude. I want you plan this. Killer. Oh my god.
Jag tror fan jag var spätter. Ja, det var gott. Green crisp. Vad säger Bojan där? Bojan säger om... Äter du surapler eller bär som är gröna så vars du äta lönar. Ah, ja. Det smakar väl. Bojan skrev! Vilken stund det hon är från 1905. Shit! Inte 1905 frames! Minns jag kan säga det. Minns det. Om du att träna vill hänga måste du börja till det stäcka vi räkna. Oh my god. Helt större. Oh my god, stäcka direkt då. Ja, jag kan det. Genius. No, ingen såg att kan det göra. Nej, räknas. Du vet inte fucking Mortal Kombat shit. Jedi shit där. Fria! Fria! Vad gör? Fria! No, Evan. Ja, katt. Katt go. Ljus. Skojnande och lite. Så här är det rygg och i fite. Det var gott. Tastes good. There you go. Anything from Mahomes. Do it. Oh, yeah. GG. Att det följdes. Good night. Okej, det var inte det. Så kan jag ska täcka. Yeah. Man, du känner dig sover, bro. Oh, Man, wake your bitch ass up. Hey, en sommarfågel. What's this? fairies. Zelda. Well, Stone Squad. Bea. On to... kan jag se dem? Shit. Ja, jag ser den här. Jag ser den. Jag ser dem som förklarar spärn. Budget. Ja, kan jag äta flower, eller äta fe, eller... Jag vet inte vad jag ska slå det upp på i versionen. Är sånt där... Om du sars en rea flower, så halda tickon väck till Moa. Okej. Ja, nästa glitch out där, hörde Det är bra. Det är så han i körde den, så bra namn John. Ja. Han sa fucking model för ut jag. Okej. Här Benjamin. Wow! Fuck, hade jag släckt. Ja, det fixar jag. Nej, det är inte. Clutchar shank, ja. Man baggar i Jamerlev. Jamerlev. Flippar ut. Shit. Varsågod. Inte där. Inte där. Ja. Bea. Hade jag vita. Bea. Hemren. Så, hemer. Lite prickar av soppen någon. Så först du inte att föra det av toppen någon. Got to think as a virgin of Alexander films. No, I have to poison over. I'm dying. It's me, Levy. Hello. Fatigued. Okay. Oh no. Oh no. Kasi virgin with this.
Ta vinner swimmers. Så börjar du några swimmers. Okej, ja. Alright. Thanks. Sludgelt downstairs, eh? Alltså jag börjar lunge dragon. S'mores. Roots. Hey! Oj, det är spännande. Jag kan det. Det är inte bara Herfra onka det kan vänta. If you pink cloud ever see, if you see a cloud that's pink, be aware because it do stink. Jag har alltid skulle vara där. All right. What? Shit! Oh! You touch your free. Vad här är free, ja? Go Dutch free. Yeah. Oh! Så släppte jag, bro. Kan du? Gjort det. Ja, men. Jag är blåtart. Ja, men. You good for you? You sleeping? I'm there. Dead ass. Shit. Kan du dra fram Bert Haver, så va? Därför? Jag inte koppar. Oj, skålen. Leva hur jag är. Put the book down, that's right! Det är akkurat. All right. No, guess we'll never know. Damn it! Jesus, man. Där vi kommer lägga. Fight it, boy. Damn! You good? Ja, det var så gott bait för er. Jag vet inte, det är slett inte. Här är zombie hit. Ja, jag ska inte fria. Hej. Alltså, det här tror jag. Är zombie? I don't know. Jag har ju det Vad är där. det? Det är att han fick fri! Han tycker på jäkla fäcklen där. Hej. Fuck. Allt färdigt där. Men Holy shit! Vad kan komma från? Vi klättrar hand upp. Vad är det? Jag handlar uppe då. Det är inte mig, bro. Han hoppar i 9. Nej. Kom bara fucking bäcken. Fuck är det? Ja, det är en zombie! Högt nu! Oh shit! Allt jag mätte där, bro. Where did you go? Oh fuck are you going? Allt jag mätte där. Oh my fucking god! What the fuck? Oh, cool. Oh, Jesus Christ. Air rape 101. Jag fäster gör man, du kan vänta mig. Fight inte! Färman i fjäcklo någon. Gjort skån. What the fuck? Vet du, klappade du detta? Jag inte kan fäck mig. Nu fick han till! Jag må bara... Lever gammal ra ena för han säger mer egoistisk för själv. Det kan det vara det. Dude! Är du lever? Inte där, bro. Du bara trädor. Jag har problem med. Jag har längt. Är det länge? Ja, jag brukar nog snäcka min egen stämma. Lever? Fuck! Det är så unfair! Det är så unfair! Du känner mig! Oh no! Jag fick alla vita man, don't worry about it. Jag ska bara Benjamin Bear spastiska batten. Jag flippar ut ur min tjej. Fuck. Var ska jag innan swissa det gå? Stuck bad. Hold on.
Ikke robot. What the fuck? Jag ser på ut jag med, jag vet inte vad som sker. Vem är bra att rixa sina där? Det är Benji-bron med. Oh my god. What the fuck? It was worse. They're dish better. I stämmer John där. Jag var så hilarious. Ja, seriöst, det är det där. Oh man. Ja, hvis vi hotlar samman så fyller ni kör där. Kör där. Ja, man. Fuck. Du säger så. Au. Jag tror inte hotlar vi Benjamin. Det är inte så det går ut. Hey. Benja crack over here. Ja. Vi hotlar med, men dröpa mig vet du. Dish Benjamin, ketamin. Kan det? Ja. Fuck. Gör man nu en episod där en stein. Det är alltså. Nej, det var så att tänk på någon stein. Varför skulle det? Kom då David. Come on Benjamin. Slår så mycket räka men. Lagt det väck för det finns inte bra. Det är så lika alltså som en flipper då. Jag är alltid inte kan räkna det. Det var ut. Never mind. I'm like let's go det också no term rich longer. Alltså personligt. I thought you had a fucking balloon, so fuck you. Damn. Let's go. Det var fan loss. Att risky. You ready? The fuck? Let's go! It's fucking extra så kan man. Alright. Fuck, is you here? Du Fuck you. Fuck Du. you. Ett dish så kan man. Ja, vi ser bara. Lagger du ju. Come in, Levy. Let's go then. Hey boys. Go down. We're dropping boys. Serious. Go come on. Ricka det här. Don't do it. You missed you. Bro. What'd you do? Why did you do that, man? Ja, You made him go to sleep. sleep with the fishes. Okay. Well. Gäng på igen akta så här. Jag vet inte mer. Jag alltid det gott. Yeah! Shit man! Look at that. Yeah, det Holy går. shit. Man. Jag har ju fria. Ja, free kan ta sig. Ja, uppenbart. Let's go man. Och då du ser bara ensam att du flämte. Du har Du free kom åter. Kom färg kan då högt. Det är nog. Free kom rose from the dead bara för jag fländet mig. Ah shit, det är så lugnt man. Alltså, det kunde inte bli mer perfekt. Alltså, det är akkurat. Då, hur fuck görs det där? Kom här. Jag fick det. Hoppa i en kaktus bro, jag failar där. Tack för ord. Det gör det, slapp av. Så stickler. Vad allt? Jag sitter snagga ändå. Need the food, man. Det passar. Jag fann akkurat som att göra det. What? Det är stilla slash vinklen, jag antar shit. Gott att Det är så lugnt att göra bara. Ja, livet. Jag är också cookie monster. Det får jag du. Cookie. Cookies. Så att jag får romance i dem. Vad är? Ah, damn it. We're talking about skumfudus. Jag bara en. Fuck, Thomas the fighter fan tog the void. Fuck off, jag vill inte teach en skumfudus. Det var bara Jag tog en fransk. Kan man inte bara tvär? Det blir alltid med trutcher. Det är också typ Jag spela. tog en pilsner. Fuck. Ja, det är nästan det ju. Stål fan.
Nej. Alltså bränt. Ska blast me off, bro. Klar. Let's go. Oh! Färda. Woo! Lava mig upp efter. Fuck. Lava mig upp efter. Är fri dagar? Yeah. Oh my shit, god. Han är död. Han är död. Oh my god. Är du Band-Aid eller något eller? Yeah, watch Bandit. Nej. Jag lollipop, Thomas. Han borde Can I lick your The lollipop? fucking lockout one, could you just do? Oh, fuck. Come in my van, bro. Do you have some candy? Live you good? Oh, you're good. Vi tar en ballon, Levi. Ballon? Fuck you, bandalockar. Oh my god, fist hatta. Dude! Stop me out! Är du my ballon? Vad du ger vi stöd? Jag har en ballon. Just a sec. Här. Så. Att de har tagit mig, bro. Att det är för... Det står en bomb. Det står en ballon. Full ass bandalockar. Vi kan ge för en pocket hand. Stolt bara med placering. Fuck it, all död. Okej. Vi är helt långt här nere på den. Klättra! Let's go! Är det uppe i det, bro? Nej, jag hade gått. Chill. Åh! Hej! Jag bara klara att jag kommer aldrig runt. Jag är inte tillbaka till det. Ja, det är gott. Detta dead, är det good? Nej, vi är klara. Vi blir jättebra. Lava. Lava man. Lava Oh, it's man. hard to feel lava man. Allow it. Flippar ut jag med. Vad kan jag säga? Jag bejar mig. Så först då kan jag klipsa Det är 100%. Det bästa är stämman John. Jag stämmer liksom. Jo, att han flippar liksom bara. Ja, det är liksom effekt alltså. Yeah. Verkligen point. Du fucking sväker, bro. Oh god. Battle cry. Alltså, hoppar mitt i luften och änkar mitt i luften där alltså. Oh fuck. Fucking crazy, dude. Just do. Inte jag gått upp på det. Let's take a push him in the bitch. Hjälp. Klättra ner. Oh my god. Jag bara lyssna bränd eller? Cool man. Fucking stupid ass. Alright, Thomas, klarar. Yeah. Away. Woo! I'm contributing. Perfect. Next. Trail mix. Yes, kanon. Nu ser jag brukar med lollipop och för upphandla vid flasha bank om sekund. Det är fantastisk. Brukar shift. Ja, det ner. Thomas Dejer. Ja, det där. Jag planerar och så tar jag bara. Thomas Dejer midplan. Han har fantastisk plan. Tar jag bara.
klarar det! Hell. Heita du gamer. Lava en gemmer, kött. Det tack med Lama. lama. Grova bara silence. Fan silence. Jag klarar inte det klamper. Ja, vi klarar. Vi har det. Stage. Heter vi Alltså det? efter gör man inte stand stittler för lunch i band så glöjer det bara. Han det kan inte flyta det som lite. Hjälp han fucking flipper ut av mig. Okej, bra. Fucking crackhead. Ja. En fan. Tiger. Boja vet du gör man. Boja vet du. Oh, du har fucking anti-gravity. Jag får inte fucking av. Oh my god. Respect Men jag vet fuck off! Fucking pusha me out! Det är så attan med det. Dude! Du fucking glitchar shit till! När man lukar executa det. Det är droppligt av en flask. Kanske execute Thomas den fyra. Nej. Ja, Nej plan. man, fuck you. Ja, vi själv fuckers. Som de brukar. Shelf fuckers. Ja. Thanks, G. Börja lägga. Wait for me. Inte gärna, jag kommer vid igen. Anna. Yes. Och så följer jag. Kan säga fucking. Så vad tänker du säga sedan? Så gör jag. Alright boys, kom ner igen. Jag kastar chain launcher roll. Okej, vi må vera sitta där, ja? Färdig bra med. Organize. Jag ska göra så göra det. There we go. På hela andra. Och törsta space, ja. Jag snackar du nu? Jag vet inte. Ja, det är det. Ja. Holy shit! Det Jag tar inte med från. Oh Fuck, det är viktigt att komma ihåg det. Jag faktiskt fan. Oj! Snackar du? Nej, kör inte direkt. Amen. Hejda. Det där shit du sista. Sorry. Fuck man lät det. Tack. Du är så sist, du ska det. Det är kära. Är det ju det? Det där. Ja, det sitter och inte. Ja, nej. Jag vet inte om jag gjorde det. Är det kära? Jo, att få ut. Vi testar. Jag går alla på vänster. Testat. Att ha rough. Right. Färdig. Jag ser inte gjort det. Är snökt. Han pekar. Sitt du är? Ja, jag ser ju. Färdig. Gå. Oh my god, du perfecto ju. Bara loppar nu. Ja, glada. Att det var så smooth. Gott ljus under kanalen. Det visste inte. Fuck av dem! Oj, håll i! Drack du det? Fucking svett ut här! Drack du det? Fucking Batman där. Good job, Thomas. Yes! Espern! Look at this! Yes! Vilken... En flagg! Ja, det är peak! Ja. Jag ser ut som en pik. Ja, det är peak. Det är Pippo vi har fått. Ja, han är vi har fått. They have Thomas är det. Thomas är det. Dude, vi klarar det. Han må ha lusten bränt där.
Guy! Helvete sko. Det var gott. Perks, det går så gott att laga. Som är mer salter lite där. Det är tunn shit, bro. Nice! Oh. Spin climber. You hat. Cool. Nice. Excellent, boys. Nu får jag så gott. Det var Bruce. Kanske ska spela bättre. Svarta över där spelarna till spel. Ja. Sweaty ass. Sliptra så här.